Hur man använder Bluebots. Bluebotsen fungerar ungefär på samma sätt som BigBots. De har en annan färg. Och de kan även styras från iPaden med hjälp av en app som jag ska visa. Man kan även använda knapparna, precis som på BigBotten om man vill det. För att använda BlueBots på paddan så slår vi först igång den på undersidan, precis som man gjorde med BigBotten. De laddas även på samma sätt som BigBots, så det kommer jag inte göra en ny film om. På paddan måste vi slå igång Bluetooth. Det gör vi genom att dra så här nerifrån. Tryck på blå tand. Bluetooth. Dra ner. Appen vi ska använda är den som heter BlueBot. Det ljudet betyder, om vi ser att nu har den börjat lysa blått, att den är connectad. Jag får börja med att välja vilken matta det jag använder. Jag har mattan här med geometriska figurer framme. Tyvärr finns inte Sverigekartan med här. Då får man ta en blank, den vita här då. Jag trycker på den. Jag stänger den så länge. Här uppe ser ni att det står Connected to NKC3. Jag har alltså döpt alla BigBotsen till någonting och det står på undersidan. Här är nummer 3 då som den är kopplad med. Här kan jag nu välja vad det är jag vill göra. Där har jag Explore Mode. Då är det egentligen bara att leka runt lite. Step by step så trycker man. Man måste alltid dra innan först och sätta den på rätt ställe. Så trycker man så kör de fram ett steg i taget. Sen händer inte mycket mer där. Basic programming. Måste dra fram det först. Så kan jag göra sekvenser då. Fram ett steg, tillbaka ett steg, go. Så. 45 graders svängar kan man koppla på med om man vill. Tänk då på att den krävs mer än ett steg för att komma fram till nästa ruta, så då brukar jag ta 2 steg. Ska vi se här. Ja, 45 graders sväng. Annars gör den alltid 90 graders. Den kommer inte riktigt ända fram. Men jag har tagit 2. Nu blir det lite längre. Jag flyttar tillbaka honom. Den som kanske är roligast här då, det är den med medaljerna. Challenge mode. Här får man olika uppdrag. Get from A to B. Då får du ett mål. Du ska ta dig från där den står och upp dit. Och så får du då programmera den hur du vill göra. Jag tar 3 steg fram. Sväng vänster och 1 steg fram. Go. Jag har nått mitt mål. Och så får jag en ny hela tiden. Vi tar obstacles. Då är det en liten hinderbana. Jag ska bara flytta tillbaka bybotten här. Kan du komma fram till ditt mål och undvika de här hindren då? Tänk då på att kolla var BlueBotten finns här på appen och sätta den på rätt ställe då. Så då ska jag styra honom så att han missar det röda krysset där. Så jag tar 1 steg fram, 1 steg vänster, 1 steg fram, 1 steg höger, 2 steg fram. Kör.
fewer buttons. Då kan vi ta tillbaka honom igen. Fewer buttons, då får man inte välja på alla, utan då är uppdraget att ta sig från start till mål med hjälp av endast de här knapparna. Så nu fick jag inte använda framåtknappen. Så då får jag vända honom. Så jag tar två steg höger. Så tar vi två steg bak. Och så svänger vi honom till vänster måste det bli. Och så ett steg bak. Provar vi om det blir rätt. Tar jag blandade övningar här så blir det blandat utav dessa tre då. De blir svårare och svårare ju längre man håller på. Och det är så Bluebotten fungerar. Sen kan man naturligtvis skapa egna övningar som barnen kan jobba med. Utifrån vilken matta man använder. Vi har tre mattor. Vi har denna med geometriska figurer. Vi har alfabetet och vi har Sveriges karta att välja. Sen kan man naturligtvis göra egna med hinderbanor till exempel. Man kan använda de här geometriska figurerna och barnen får dra ett kort att de ska ta sig från den gröna rektangeln till den blå cirkeln till exempel och så vidare. Så det kan man ju experimentera runt hur man vill. Det man får tänka på det är att sätta den rätt så rakt för att annars kan man dra lite snett. Och sen så får man titta här så att man är kopplad till rätt Bluebot då. Det står connected to NKC3 och så får man titta under sin, om det är flera stycken som håller på samtidigt va. Så att det är rätt man är kopplad till. Så funkar Blueboten.